Du får du spotta om du vill. Jag tyckte att vi skulle köra fel faktor. Ja. Det är jag som får ut för det. Det är karma is a bitch. Ja, det, så kan man se på. Ja, men vi kör där. Och om jag inte kommer till jobbet på några veckor, då vet ni varför. Okej, okay, vi kör då. Nio, åtta, sju, sex, det ökar. Fyra, tre, två, ett. Drick. Håll kvar i munnen. Håll kvar i munnen. Det ökar hela tiden. Det är. Ja, men det blir starkare. Spyr. Nej. Nej, det är jobbigt nu. Det är jobbigt. Testa inte hemma som sagt. Testa inte hemma. Varför? Bad. Åh! Åh jävlar! Oj, nu svarar jag.